Jag har det gott. Familjen min har det gott. Och vara så heldig, allt detta som att få lov att vara en av beboarna här i byn, så vill jag säga att vi har det väldigt gott. Men därifrån och dit sprang det väldigt stort. Vi må inte komma dit än att vi tror att alla har det lika bra i denna byn vår. Det vara sig ekonomiskt, självförskyllt, uförskyllt. Må inte komma dit än att vi putter alla människor in på ett A4-ark och säger att i Norge och i Haugesund har du det så bra att du är skyld i din egen situation. Det är många som faller utanom det A4-arket och då har du inte mycket att ställa upp. Annabelle, god morgon. Nej, god dag, Indi. Ja. Jag har väldigt god tid nu, selv om jag är väldigt engagerad, må jag få lov att säga, på Hamnaberg. Oj, jag är så käckt då. Som vi förr kallade för äldrecenter. Nu hörs det penare ut med seniorcenter. Ja, det är bra. Som det fungerar nu så är det ju då snack om huvudsaklig frivillig som driver Hamnaberg. Bortsett från de 4-5 ställningarna så resten på dugnad. Plus minus 100 frivilliga. Hamnaberg pensionärs service, god dag. Ja. Är du säker på detta? Okej, flott grejer. Det har varit hittills serverat söndagsmiddag. 4 före jul och 4 efter jul. Maten har varit klar, resten baserat på frivillighet. Billig, god, hemmelagd middag. De får den sociala biten i tillägg. Och det ska då, ser det ut för dessvärre, att kommunen med ett penneströk stryker. För de har inte ekonomi till att betala kockarna det söndagstillägget. Och då ställer jag mig spörsmålet. Hvordan, vad gör de människorna då? Med rullatorer, rullstolar, gå på en kafé. Du finner inte en öppen kafé en söndag. Utanom restauranger då, och då blir priserna något annat. Och då tänkte jag, Sören, de har råd när det är något som gäller andra ting. Och det snackas väldigt varmt om de äldre och den resursen. Jag må nästan säga vi är. Men då menar jag att då må de börja i rätt ände. Skär in på där det går an att skära in på. Och inte ta från de som har så lite från förr, men som gör det bästa de kan utav sin livssituation. Och det är många uppbevaring, kallar det för, i många sammanhang på institutioner. Middagen blir levererad för upp till en uka om gången. Och inte vill jag varmt upp igen den gröten som är full i snärk. Kan det kallas för äldre och värdighet? Nej. Absolut inte. Jag är 13 månader gammal. Så blev jag rammet av den sjukdomen som var väl mest skrämmande på den tiden här i Norge. Och det är polio. Och när föräldrarna mina kom på besök då, så måtte de snu hodet mitt eller flytta händerna mina. Allt eftersom de ville ta mig i handen eller ha ögonkontakt. Så jag var totalt lamme. Och... Men det har ju präglat livet mitt till en viss grad, men jag tar och påstår att jag har klarat mig. Där kommer ju något i min och många andra sin vardag när det gäller parkeringsmöjligheter. Eller mangel på, rättare sagt. Det är otroligt mycket missbruk och uförstånd ut och går. För exempel när du får ett av mina män får satt upp reserverade skilt, tydliga,
hvite skilt med svart skrift og rullestolsymbol. Og likevel du finner at de blir misbrukt i gåsøgne av såkalte friske personer. Da lurer jeg på, hvor er de friske hen? Og der kommer jeg tilbake til Havnaberg, som er en av verste plassene i byen. Og hvis du klager, så får du, ja, får flytte bilen en annen plass da. Med andre ord, når du er i stand til å gå 30-40 meter, så kan du vel bare flytte den en kilometer vekk fra bykjernen, ikke sant? Og det er ikke snakk om bare polioskadde, men rullestolbrukere, rullatorer. Det kan være generell aldringsprosess som har gjort at de er ute av stand til å gå mange meter, men de er likevel i stand til å kjøre bil. Ja, Bernhard, som vi jo alle vet, så er vi jo i det herrens år 2014, med alt som følger i kjølvann av det. Og når det først er brakt på banen, så må jeg jo si at det ble temmelig satt ut, for å si det mildt. Når jeg leste i Haugesunds avis at vår kommune ikke kan se seg råd til å lage en markering av et sånt viktig jubileum. Jeg synes det er en skamplett for Haugesund kommune å se at de har ikke økonomi til å markere et sånt jubileum. La det være mitt siste ord i den sammenhengen.